Sluta. Lägg av. Jimmy. Vad vill du, Carolina? Du kan upp kameran i röven på dig. Aha. Jag sitter fast i kniven. Det är ingen som vill äta detta om du filmar så det går till. Nej! Släck! Tänkte inte på det. Det blev för varmt där under. Det sista bara klippa fast. Det gick ju jättebra innan, men detta sitter fast. Släng in det i kölen lite. Dessa sitter med säkert fast nu. Överallt. Antagligen.